Dekultiverades oas av känslor och ord är tillbaka. Vår bokklubb som vi har i samarbete med Storytel. Och den här veckan skulle vi vilja tipsa om våra egna böcker på Storytel. Tror ni att vi ska pusha för någon annan eller va? Nej, vi skulle aldrig göra det, skulle aldrig hjälpa någon aldrig. Annan. Aldrig. Vi har skrivit en ny ljudbokserie som heter Sommarjobbarna. 4 spektakulära avsnitt. De är mellan 20 minuter till 30 minuter långa och är fyllda utav äventyr och sommarjobb. Men vi skulle också bara vilja tipsa om våra gamla ljudböcker som vi har skrivit och läst in på Storytel. Rymdens parkeringsvakter och I som to cool tolkar klassiska sagor. Alla de här tipsar vi om nu i avsnittet på The Quaco. Ni kan lyssna på allt på Storytel. The boys are back! Emil och Ara! Ara. Hör ni det där? Hör ni det där ljudet? Det är råttor. Vi börjar misstänka att det är råttor. Först var vi såhär, är det vatten eller någonting? Ja. Men sen var vi tysta och du slog på en dam såhär. Att de springer iväg. I taket till vår studio har du flyttat in en råttfamilj. Ja, de är många också. Man hör dem liksom springa runt. Vi ska köra Kuriyama igen. Vi har kört Kuriyama på kontoret. Vi har kört Kuriyama på museum. Vi har kört Kuriyama i Minecraft. Nu! Om man blir hittad så blir man också mördad. Jag ska köra 2 stycken Kuriyama-spel för att det är så roligt. Ja. Första spelet är då Spy Party där en ska hitta en spion bland i en fest. Mm. Spelet går ut på att man som spion ska försöka göra 4 hemliga uppdrag. Och som Hunter så är ens uppdrag att hitta personen som försöker göra uppdraget och döda den. Då kör vi. Vem okej, är du? Vi kör påse. Vi kör påse. Vi måste vara här uppe för annars syns vi inte. Påse! Ah, ja, jag är sniper. Ja. Jävlar, jag ska dö. Mm, vem ser mest? Jag försöker se dina ögon. Vem väljer? Är du redo? Jag är redo. Nu kör vi. Okej, jag har 3 minuter och 30 sekunder på mig att hitta. Okej, jag har mina 4 uppdrag nu. Jävlar många människor och en av dem här är Ara. Mm. Vilken fin staty. Åh, den. Mm. Säger du vad du är? Gör jag det? Kan du vara... Okej, vem är det du ska sedosa? Det vet jag inte. Jag vet vem Toby the Waiter är. Security Agent Damon. Ja, det är Matt Damon! Det är Matt Damon! Ara, det är Matt Damon! Är Matt Damon här? Det är Security Agent Damon! Jag vill säga en sak bara. Ja? Jag vill varna dig med att jag har gjort 2 av mina uppdrag redan. Va? Ja. Oh my god, Ara. Ja, det är 2 minuter kvar. Det går skitdåligt för mig, jag kan inte hålla fokus. Jag vet inte hur jag ska göra. Okej, här står... Ja. Jag har gjort 3 uppdrag, jag har 1 uppdrag kvar. Men va? Jag ska inte säga vad det är för uppdrag. Jo, snälla säg det! Jag kommer inte säga. Kan du säga 1 uppdrag du har gjort då? Kan du säga 1 uppdrag du har gjort? Jag har gjort Bug Ambassador. Det är den som vem säger är, minst. Vem är ambassadören? Hur fan ska jag hinna med alla mina uppdrag? Vem är du? Nej, det var 3 sekunder kvar! Jag kommer inte hinna... Fuck, jag måste skjuta någon! Yes! Nej! Oj! Ja! Nej! Jag var den rödhåriga kvinnan! Nej, fuck! Åh, jag blev stressad! Ara, ja. Nej! Yes. Ja, okay. Bäst av 3. Du får en till chans här nu. Mm, okej, okay. Jag är redo. Det här är mitt seduction target. Det här är The Double Agent. Här är ambassadören. Och ja, här, vad bra. Här är jag. Ja, fin du är, eller? Ja, man får välja när man vill börja. Oj, här, nu! Oj, den här banan är svår! Nej, vad jobbigt. Åh, det här är svårt. Det är såhär, ska jag kolla på dig och försöka lista ut hur du tänker? Ser du min laserpekare? Ser du den? Ibland. Oh my god, jag är rädd! Men såhär, vad... Har du kostym på dig? Det, okej, okay, det är inte vem där. Jag vågar inte fråga. Vad biter du? Va? Är det en man eller kvinna? Jag är... Du är han. Du är han! Du är han! Jag är så grym! Åh oh, nej! Var det du? Nej! Nej! Och du hade kikarsiktet på mitt huvud typ. Nej, jag sa det! Ja, du ser nej! Okej, så den som vinner den här, den är liksom den bästa mördaren. Jag måste bara... Okej. Okay. Jävlar vad jag ska döda dig. Jag måste ha en tydligare plan där. Det är skönt, Matt Damon är här. Ja, alltså Matt Damon. Matt Damon, han... De här festen, vad är det för jävla fest?
fester. Sjukt mycket fester med ambassadörer. Det känns som att Damon får komma på sådana fester. Jävla Toby, kolla Toby. Vänta, vad gjorde du där? Vad gjorde du där? Är du stressad? Är du stressad? Lite. Är du stressad? Lite. Ska jag döda dig? Gör helst inte det. Tack. Kan det vara du? Nej. Kanske här. Du är klar? Nej! Jag klarade alla mina uppdrag! What? Jag vann! Jag gjorde allt! Jag gjorde så snabbt! Fucking, du vann det här spelet. Ja. Nej, vi måste köra ett till spel. Det kan inte vara över så snabbt. Okej. Nu har vi kört Kuriyama i Spy Hunter. Problemet där, det var för många människor. Hur ska jag kunna hitta dig om det är så många människor? Ja men det är Kuriyama i Spy Hunter. Ja men hur ska jag kunna hitta dig om det är så många människor? Så nu ska vi köra Prop Hunt i Garry's Mod. Okej, ska vi välja nu då? Vi kör påse om det. Påse. Jag säger ju vad jag ska göra. Ja, jag vet inte, jag bara tänker att du har någon typ av psykologisk terror. Okej, det här spelet handlar om, det är ett Kuriyama-spel. Jag som är prop nu, jag kan välja en sak och så blir jag den saken. Och så sen så ska Ara försöka hitta den saken och döda den. Ja, för mig är skärmen svart just nu i 15 sekunder till. Och 15 sekunder? Ja. Ha! Okej, nu kommer jag! Nej, men jag kan inte bli någonting. Okej, nu är jag någonting. Vart har det gått? Jag tror inte det har gått så långt alltså. Vart är du? Jag är på undervån. Ser bugga. Du inte mig? Jag kan bugga skiten ur det här. Jävlar, jag känner mig som en gud. Är det du som står här? Vart då? Du har 3 minuter på dig, Göran. Där! Nej, fuck. Jag man förlorar hälsa av att slå. Är vi ens i samma bana? Du är ett hus, eller? Va? Nej, det är någon grotta. Va? Vänta, vänta. Jaha! Oh my god! Det finns ett hus! Jag har varit i grottan hela tiden. Nej! Nej! Fuck! Du har ju fan, du har haft jättemycket tid. Vänta. Du ser mig. Låt mig komma fram! Vart är du? Jag har följt efter dig lite. Nej! Okej, vi lagar det kvar. En minut! Nej! Där såg dig! Kom då! Där! Nej, Ara! Snälla, Ara! Snälla. Fy fan vad störig. Så still så jag kan döda dig. Det kom blod. Hur överlevde du det? Jag är en supertelefon, Ara. Jävla störig. Nej, öppna dörren. Snälla, Ara. Stå still så jag kan döda dig. Snälla. Jävlar. Nej, va? Jävlar. Det är bäst av 3. Okej. Okay. Jag måste ju också få bli jagad. Jag kör just nu. Va? Och jävlar, har du börjat så snabbt? Den här banan var ju för stor. Den är jättestor. Du måste säga om du börjar uppe. Jag är uppe. Du är uppe. Ja. Att du gick runt i grottan här till den. Ja, jag fattade inte. Jag trodde bara var det. Jag visste inte om man kunde åka upp där. Vart kan jag vara? Okej, du är i huset, du är inte ute på tomten. Nej, jag är i huset. Jag fattar inte hur du överlevde. Du såg att det kom blod. Jag träffade dig 3 gånger. Ni såg. Jag spelade som en kung, vad ska jag säga? Fy fan, Emil. Är här du bara? Bara? Mm. Okej, och så jag är så här. Aj, jag tror du är väldigt kallt. Kallt, okej. Okay. Kan säga att du är varmare. Varmare? Nu då? Åh, jävlar! Där är det! Okej, vart tog du vägen? Vart fuck tog du vägen?
Nej, jag tar bort dig. Nej, fuck. Där är du. Där är du. Oh my god, fastän. Fan, tog vägen. Såg du inte vart jag tog vägen? Nej, du är så jävla liten. Okej, okay, ser du mig nu? Ja. Ah, där är du. Där är du. Nej, vart fan tog du vägen? Nu får du veta min fel. 5 sekunder kvar. Nej. Men vad fan. Nej. Ja. Nej. Det går ju inte. Det går ju inte. Det är så omöjligt när det är så liten. Okej, okay, det är dags att äntligen avgöra vem av Emil och Ara som är den bästa kurragömmaren. Ska du vara prop? Fy fan. Det är roligast att vara prop. Ja, men det är ju varannan har den. Jag gick inte göra varannan. Fuck, ska jag vara för någonting? Om jag vinner den här, då har jag vunnit allt. Nej, men... Det är liksom så mycket som vinner spel. Har du hittat ett jämställe? Nej, fuck. Det är några sekunder kvar. Okej, okay. Ja, nu kommer vi runt och leta efter dig. Vart är Emil? Oj. Den här var vält. Varför var den det? Stängde den efter dig? Nej! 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 Du stod i vägen! Du stod i fucking vägen, Ara! Du blev tyst, du blev vanligt tyst. Tack så mycket för att ni tittade på Kurrabästerskapen 2020. Kurrade gömma. Kurrade gömma 2020. Ara är den sanna mästaren av Kurrade gömma. Ja! Om ni vill att råttorna ska överleva, prenumerera på kanalen. Annars kommer vi råtta tuva skiten ur dem. 3/4 in i filmen, där kommer det ta slut. Glöm inte att lyssna på vår podcast, Vad hade du gjort? Den finns där poddar finns. Vi ser länk till den i beskrivningen. Lyssna jättegärna på den. Vi skulle bli jätteglada.